Nej. Lumpen är här. Idiot, är det så jävla svårt att äta? Tugga! Du klarar det. Du är inte klar. Drick upp. Kan du bara komma lite så? Tack. Alltså det hade varit jävligt nice av dem om du hade kunnat sitta och titta lite på mot Johan här. Ja, men det var jag också. Jag tar det. Schysst, schysst. Och du, sitt inte för nära om du får någon. Jag vet, för jag kan inte göra. Det var nästan så. Nej, ingen detalj. Okej, tack så mycket för det.
klar du?
aldrig sett så mycket kroppsvätska på en enda gång. Fy fan! Ja, och när läkarna skulle föra honom till en undersökning satt jag och tittade på honom och han bara gick och klökt hela vägen. Alltså. Jag fick höra efterhand sen att på undersökningen så hade de hållit fast honom och så hade det blivit bästa Linda Blair-spögon. Nej, jävla vad roligt det var hela tiden alltså. Du, det blir mycket timmar här. Ja, det blir några stycken. Men man får försöka få tiden att gå. Man får göra det bästa av det. Jag vet inte någon hejare på att läsa det. Jag har inte ro att sätta mig ner och läsa någon bok heller. Så att, men vad fan, det går. Tiden går. Fan! Ta det lugnt! Sluta!
Varför ser du som jag? Vad är det som händer? Svara! Varför ser vi likadana ut? Vad är det som händer? Svara då! Svara! Yeah.